Din mamma. Nej, det är inte det jag säger heller. Och för andra så är inte jag hemmafru i Norrland, utan musiker i Stockholm. Det är det jag kan. Pling plong, du vet. Det är mitt yrke, mitt liv. För det tredje så är jag förbannat trött på att springa omkring och göra saker som din morsa har gjort. För det fjärde så ger jag fan i 50-50. Och apelsiner skalade, vinbär som kokar över. För det femte så är inte jag din morsa. Jag försöker inte göra om dig, så varför försöker du göra om mig? Och för det sjätte. Och för det sjätte. Sjätte är med barn.